Dagens avsnitt av Sparpodden är extra speciell. Vi kommer få in en gladiator, en tajboxare, en programledare från Lyxfällan och en programledare från EFN. Oh, nej, det är inte fyra olika personer, utan det är en och samma person. Vi kommer gå igenom hur man får ordning på sin ekonomi hur man kommer igång med pensionen på riktigt. Och allt detta i ett och samma avsnitt. Jag säger Varmt välkommen, Magdalena Kowalczyk. Tack, Ara. Magdalena, du har varit med mig två gånger i mitt liv. Första gången så såg jag dig bli programledare i Lyxfällan. Då var som två världar möttes. En gladiator! för Det kände jag igen. Att Du har varit med i Gladiatorerna. Som gladiator, ska sägas. Och sen så... Hon håller på med ekonomi. Hon håller på med privatekonomi och läxar upp folk som har ramlat snett. Och sen var du med en till gång. Du blev programledare i... hos EFN, min gamla arbetsgivare. Jag vill vara som du, Ara. <laughs> men Det uppskattar vi. Det är många som säkert vill bli. Mm. Hur, hur känns det då på EFN efter ett år? Det är så mycket smarta människor på EFN, så det liknar ingenting. Och när man är lite av en grand old lady, som jag börjar bli så är det inte ofta man har privilegiet att hamna i en kontext där jag känner mig ganska grön. Det finns väldigt mycket smarta människor kunnigt folk som jag lär mig nya saker av. Eh, och vi har en ansvarig utgivare i form av Leo Lagerkrans som har den goda smaken och ger mig hyfsat fria vingar eh, och göra lite egna projekt, som kanske startar i privatekonomi men som eh, har ett lite större så att säga, samhällsperspektiv också. Basically, Du teasar för att det kommer att komma mer grejer som du har gjort för EFN Relativt snart. Det kommer bra skit på EFN, relativt snart. EFN. Ja. Jag kan väl intyga att Leo Lagerkrantz har jag väl haft att göra med på EFN ganska mycket och jag kan väl EFN. Han är väldigt bra på att... Uh, ja, men han är hjälpsam och backar upp en. Och man vet att det spelar roll när han säger det. ibland... så. Uh, han har makten nog att uh, faktiskt få saker och ting också. Exakt. Och uh, han är duktig på att plocka bra människor. Det vet ju du. <laughs> Exakt. Uh, och om vi då börjar där det börjar. Det är ändå en udda karriärväg alltså Både vara hos Gladiatorerna, Lyxfällan och EFN. Jag är en modern kvinna. Jag ja, kan höra många olika saker. Många strängar på den här lyran. Och berätta då Gladiatorerna. Vi sitter och dricker proteinpulver. as we speak och... ja, men Hur mysigt är inte det här? Ja. En liten proteinshake ja, det... i, i kopp. Ja, ja, när jag föreslog att jag skulle fixa det till dig, sa alla... Liksom... Alltså är det. dum i huvudet? Alltså, vem fan vill ha en proteindrink eh, i en eh, börspodd? Men eh, det uppskattades. Jag tycker Det är jättegulligt. Alla som eh, månar om andras proteinintag är gulliga typer. Och På tal om proteinintag, mm. hur hamnar du i glattatorerna? Eh, jag har ett idrottsförflutet. Eh, när jag var ung så blev jag bäst i världen i min klass på thaiboxning. Så jag kan slåss och härja liksom, och ha det dokumenterat. Och eh, Jag minns själv gladiatorerna från min egen barndom. Då var det väldigt stora typer i väldigt eh, silverspandexkläder. Det kommer jag ihåg. Eh, och hade inte en, ingen som helst tanke på det. Men 2011 ungefär så fyllde TV4 30 år, och då skulle man gjuta eh, Ny, nytt liv i så här gamla klassikerformat. Då ville man tillsätta folk som var liksom duktiga på olika specifika grenar. Och eh, Jag blev inbjuden att komma på casting då för att jag kunde kasta folk. Alltså jag, jag har ju varit i Thailand och... Uh, ja, jag var på thaiboxning också. en så här okay. um, Och eh, Det var Tommy mig rätt brutalt. Alltså, det var... Hur då? Hur då brutalt? Ja, för att det var, det var ändå rätt hårda smällar. Alltså, det ja, var men var ju hockey då. Ja, men det var inte blodfritt liksom. Nej, men vad är hockey? Ja, men det, men det är liksom. Där är, ja. alltså, målet är ju mer. Det är mer brutalt tycker jag med -boxing. Och jag, Utan att jag kan peka på fingret på mm. exakt vad, vad det är. Men Jag förstår att för ett otränat öga ja. så kan ju kampsport se brutal ut. Därför att Man kan få illusionen av att det handlar om aggression och att vilja göra en annan person illa. Vilket är väldigt långt från sanningen. För vad man egentligen gör, för egentligen mig är boxning som eh, schack i 3D. Jag ska överlista min motståndare. Jag måste vara starkare, snabbare, smartare och bättre, och läsa dig. och göra... Min, driva min agenda samtidigt som du försöker slå eller sparka mig i huvudet. Det är så mycket mer komplext. Och den sekunden som jag blir sur på dig eller irriterad över att du träffar mig på näsan, då blir jag mindre smart och då börjar jag begå misstag. Så det kunde inte vara längre från sanningen. Det finns ingen aggression i kampsport. Sen så är det en massa tuppiga snubbar och det är liksom det är en cirkus på invägningar och sånt där. och de ska Åh. Men nej, nej. Alltså Jag upplevde att det var den var Det Så kom hon ju vinnaren, upp med handen. Och, så, och De var väldigt respektfulla, ska sägas. Men hon var helt liksom från näsa, mun, läpp, allt. så mm. att, ja, Men jag köper det, för varje person man möter som har gjort den resan inom kampsport säger att det, folk förstår inte alltid för det öga hur mycket regler det är, hur mycket förberedelser det är. Så att det är en annan femma. Men hur försörjer du dig på det? På gladiatorerna? Nej, men inte, In, inte ha, som tärboxare I Sverige som dam går det fortfarande inte att försörja sig. Eh, utan Man slåss för ära och heder och liksom lite bonusar lite hit och dit. Eh, Alexander Gustafsson, gamla posterboy för MMA eh, bröt ju många vallar i att han blev världsstjärna. Och liksom de sponsorkontrakten som du får om du har en publik, och i synnerhet i tungvikt. Det är inga småpengar. En eh, så, skev så, inkomstfördelning. Så, eh, ja, det är extremt ojämlikt mellan könen. Men det är väl lite som med eh, fotboll. tänker jag mig. Att, så här, Den som har mest publik... Är ja, typ det är där småbarnstorna går till. Ja, ja. Precis. Ja. Så att, eh... alltså, nej, det är inget man försörjer sig på. Utan det var någonting som jag gjorde för, för mitt ego och för eh, att kunna en vacker dag sitta här många, många år äldre, och konstatera att jo då, jag tog en väldigt väldigt stor buckla och fick en medalj ur prinsens hand. Ja, men Det är faktiskt också stort. Eh, och samtidigt pluggade du ekonomi då? eller? Eh, nej, då, då vid det laget var jag färdig civilekonom när jag... Eh, eller så här, helt ärligt. Anledningen till att jag, jag hamnade var en thaiboxningscamp för första gången. Det var, eh, jag var halvvägs genom Handelshögskolan jag hade börjat eh, plugga direkt efter gymnasiet. Eh, och så här, 20 år gammal, halvvägs genom studierna. Ganska grön, liksom, ganska inte torr bakom öronen. Eh, jag hur jag satt på ett eh, optionsvärderingsseminarium och eh, skulle lära mig Black and Scholes, den den jättelånga formeln som då stod på en whiteboard. Och det, jag vet inte vad det kom sig av, men jag fick som en uppenbarelse. eller någonting klubbade mig hårt i huvudet. För Jag insåg att jag tyckte det var pisstråkigt. Okay. Jag, tyckte, jag tyckte det var jättetråkigt och så, kände, så tittade mig omkring i seminariesalen och så såg en så massa backslick-människor backslick som satt och antecknade frenetiskt. Och så slog jag så här... Jag hör inte hemma här, jag måste jäsa något annat. Så jag åkte till Asien för att fundera över mitt liv. –Vänta, Så du hoppade av? Jag, nej, ja. nej, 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 jag tog en paus. Det kunde jag gott ha gjort lite längre och lite tidigare. Alltså, vem vill ha en 23-årig färdig, exad civilekonom? Jag vet, Möjligtvis jag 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 du. Många arbetsgivare som vill ha det. Inte på den tiden. Nej. Alltså, ytterst... Man, jag tror att det är lättare om du har lite, lite arbets, eller, livserfarenhet också. Så du drog till Asien? Så jag drog till Asien, funderade på vad jag skulle bli. när Jag blev stor och upptäckte thaiboxning, och så eh, reste jag runt lite. där och så bara, kom jag på att ja, det här är en grej, jag ska, måste göra det mer. Eh, och Sen så kom jag tillbaka till Handels, bytte ämneskurs, som det hette, Major och så läste jag marknadsföring istället och eh, började tävla i thaiboxning så smått. Träna och... Så blev bäst i din viktklass? Ja. Lite så. <laughs> Lite så. Lite så. Och när du var färdig med att vara bäst i din viktklass? Då pensionerade jag mig. Och, eh... och då är du, du 28-29. då ja något sånt där ja. Ja. Så att är inte det är den typen av pension? Nej, precis. Men, så här, men det är också om man ska tävla på elitidrottsnivå det är rätt mycket som ska offras. Mm. Det är inte tal om att vara med dina jämnåriga och gå ut på fest. Eller Jag gick på fest, för jag ville umgås med mina kompisar. men då stod jag och drack ett glas vatten och åt morotstavar medan alla andra drack öl och, och chips. Och Jag skulle ut och springa i motvind dagen därefter för att jag behövde klara viktklasser. Och jag behövde bla bla bla. Så det kommer en punkt när man känner att nej men nu vill jag också ha lite chill. Eh, och Jag är inte hungrig längre. Och är man inte hungrig och vill köra över någon annan i en ring, då ska man sluta. <laughs> så ja. Får jag bara fråga, vad sa dina föräldrar? Alltså, oh! Jättebra var. fråga! För Jag, liksom du, har icke-svenska föräldrar. Eh, och Jätte... Min mamma var av den bestämda åsikten att flickor ska, ska vara flickor och på sin höjd spela badminton. <laughs> så det faktum att hon var väldigt eh, avvokt inställd till mig och min kampsport det kan ju ha gjort mig ännu mer beslutsam att jag ska verkligen bli bra på det här. Jag vill tacka min mamma för att hon tyckte, så, och tyckte det var så läskigt med thai Och Då behövde jag eh, göra det lite mer. Obstinat sedan dag ett, kallas det. Okej. Okay. Och eh, Av bara liksom ren nyfikenhet... Mm. Vad händer efter thai-boxningen? Det är inte gladiatorerna direkt? utan... Nej. Um, och En sak som många pensionerade elitidrottare upplever det är en sorts identitetskris. Om du har levt och andats din fysiska prestation uh, och så har du fått applåder och rampljus för det och sen så slocknar rampljuset och applåden, applåderna uteblir då börjar du rätt fundera över men vem är jag då? Så att, och jag, men jag hade min examen, jag hade börjat jobba på reklambyrå. Eh, och, ja... gjorde det. Liksom. B -b -b det, var, det, var, det är ett fantastiskt liv att bara jobba och inte träna två pass om dagen eller gå upp innan arbetet för att springa. Liksom. Kan man då säga att När gladiatorerna knackade på dörren så var det som att säga okej okay, det är kul på den reklambyrån men det är ingen rampljus direkt på dig? i en reklambyrå? Eller? Det kan man faktiskt säga. Och faktum är, men det var inte många år däremellan. Jag var fortfarande ganska nära min matchform när den där första castingen ägde rum. Alltså nåt år ja. senare, eller två. Och faktum är att Gladiatorerna blev en perfekt utfasning för mig. Det blev som en anti-KBT. <laughs> det var ju... Det var cirkus, som man hade festliga kläder och läppstift. och bla bla bla. Men alla själva tävlingsmoment det var en tagning. en tagning. Jag är där för att hindra någon från någonting. Vi var ju bara käg, eller som, vad heter det? hinder på vägen. Ja. Och I den minuten som vår kamp pågår, där var det liksom, då gick tävlingshornen igång igen. <laughs> och Då var det mitt ego mot hennes. Och Sen så, och sen så är minuten slut, och så kan jag vara så här, cirkus. Så att det, blev, det blev en perfekt. utfasning. Och, alltså, som gladiator får man... Någon, man har antar att man får en ersättning. Men är det en bra ersättning? eller hur? Ja, jo, alltså, som, jo det får jag nog säga. Alltså, bra ersättning? Det, för insatt tid? För insatt tid, ja. <laughs> alltså, givet, det är ingen heltidstjänst men givet att du bara ska kasta någon lite hit och dit, och du ändå tränar för det så, och så får du leka med en massa kompisar samtidigt. Så. –Och vad händer... Det var ett extraknäck. Ja, extra lite roligare än att stå på McDonald's. Ja, det kan... Kanske lite bättre betalt också. Kanske lite bättre betalt. Och du har samtidigt heltidstjänst. Helt ja, ja, jag fick Lido ledigt för inspelningar. Eh, precis. Och sen, hur hamnade du hos Lyxfällan? Jo, då var det som så att... Eh, dels hade jag väl Efter ett par år i, som gladiator och man, jag upplevde liksom att den där kostymen blev bara mindre och mindre. Vi hade bara så här mindre och mindre tyg på kroppen. Eh, plus att det är inte direkt, eh, det är ingen picknick för kroppen att eh, göra flera grenar och inspelningar per dag. Eh, och... Eh, att vara där satt för att göra vissa grenar. Och Om jag skadade mig så var det ju inte som att jag kunde säga så här, nej men jag måste stå över och vila ett par dagar för då sätter jag mina kollegor ja. i, som, i, i trubbel. Utan Då fick man äta Treo eller smärtstillande av någon annan sort och så fick man eh, gå upp och Och köra sina grenar ändå. Och det är då man drar på sig riktiga skador. Så efter ett par år... Eh, och sen också... Ja, det kom, jag tror man, man kommer undan med den här kostymen bara så länge. faktiskt. Så sa jag i eh, produktionsbolagets korridorer att det hade varit kul att använda en annan muskel också. <laughs> um, och så råkade det falla sig så att um, det gjordes en rockad på programledarledet. Uh, jag vet att, uh, att du känner Pingis Adenius. Ja. Pingis var och pratade med kanalen, men hon var upptagen med bolagsbygge så hon sa “jag hinner inte, ni borde prata med Magdalena istället”. Och så eh, var jag där och fick jobbet. Snart är det dags för jul. Julklappar ska köpas, pengar ska läggas på prylar, saker och ting. Tycker du det här inte är helt optimalt? Gör tvärtom istället. Istället för att spendera pengar, ge bort ett sparande till dina barn, barnbarn, barn, syskonbarn. Och om du skulle ta sig ett nyfött barn ta deras barnbidrag eller motsvarande. Investera det i en global indexfond. Om det har gått som det har gått de senaste 36 åren skulle det bli över en halv miljon kronor den dagen de fyller 18. Det här blir enklast om du öppnar en kapitalförsäkring med ditt barn som förmånstagare. Och Det här gör du enklast och hittar all information på nordnet.se barn. Kom ihåg att historisk avkastning är inte en garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk. Nu när risktexten är översökad, god jul och tillbaka till podden. Men var du... Mm, kolla här. För min upplevelse är att de som blir programledare i det är folk som har stenkoll på ekonomi. Alltså stenkoll på så fort någonting är fel så tar de tag i sin privatekonomi, hjälper andras ekonomi kanske innan, som så här nära och kära ekonomi och så vidare. Mm. Var du så? innan du blev programledare i Liksfällan? var du ett unikum på att hålla reda på din egen ekonomi? Men tänk om du har fel i ditt antagande? <laughs> tänk om programledarskapet, eller att vara en privatekonomisk coach, egentligen bara handlar om att vara ett, eller Ha lite sunt förnuft. 2. Rimlig koll på omvärlden och ekonomi. och 3. En hyfsad coach. Till exempel en före detta thaiboxare som förstår att om jag har en människa framför mig som har problem, som behöver hjälp, vi har kort om tid på oss, exempelvis en minuts rondvila, då är inte den människan hjälpt av att jag lägger huvudet på sne och säger mm, det är lite jobbigt nu, ja, men jag förstår, det blir bättre ska du se. Den människan är istället hjälpt av att nu är jag effektiv, jag visar dig respekt genom att vara rak och tydlig och säga vad jag ser, för att jag vill att du ska kunna lösa ditt problem, slå din motståndare eller lösa din struliga ekonomi. Kan det vara så? Är, det, är det lite som din approach? Är? Det får jag nog säga. Jag har med mig det från min ringhörna. Så som de behandlade mig, kärleksfullt men uppfordrande, för att de ville mitt bästa. Jag visar folk den respekten genom att inte linda in saker och ting för mycket. Fan, jag älskar det där. Alltså, det där är, så är jag. Äh, ibland skrämmer jag folk. Mm. Det är inte meningen. Ja, men jag kan men relatera till det. Här, vill du få resultat, så... Jag kan jag bara säga det så här, fort som du gör, men det kommer inte bli bättre. Men, Nej. Eh, mm. För Ofta när jag ser det, så brukar jag liksom tänka att vid någon punkt måste ju folk ha slutat bry sig. Alltså vid någon punkt så, så här, det, det är för jobbigt att ta tag i det, mm. så jag kör liksom strutsen. Ja. Är... Hur, gör man, hur gör man att man inte är med i alltså, hur gör, Tar man tag i det själv? eller behöver man någon som det åt rätt håll? Uh, Du pekar på en väldigt intressant och viktig grundläggande mekanism som egentligen är fight or flight. Det är så. I Sverige idag är det hundratusentals svenskar som har det kämpigt med privatekonomin. Alltså extra mycket nu när vi har haft inflation, vi har ökade bostadspriser och matpriserna är högre, så att liksom baskostnaden har gått upp samtidigt som vi har vant oss att det har varit goda tider. Du kan ha grejer på avbetalning, du kan ha alla möjliga abonnemang. så Vi har tappat kontrollen. också, Vi har känt att vi har kunnat unna oss och helt plötsligt så, så räcker liksom inte kassorna till. Och Vad som händer då, när någonting så grundläggande som vetskapen om att jag kan betala min hyra och blöjorna till mina barn, när det inte funkar då blir man paralyserad. Det, det är supervanligt. På det, också, det är stigmatiserat för gemene man att prata om ekonomi. Vi gör ju inte det. Vi pratar jättemycket, vi kan prata om religion, vi kan prata om sex. Men att prata om pengar, eller att säga så här, vet du vad, jag har inte råd. Eller vet du vad, det här fattar inte jag. Jag har satt barn till världen, jag har Villa Volvo. Men jag vet inte, vad är, vad är betalningsanmärkning? Vad, vad gör jag om jag inte kan betala någonting? Vad betyder effektiv ränta? Det är det många som inte har koll på. Vilket är superrimligt, därför att skolan gör verkligen inte sitt till- för att folk bildar tillräckligt kring privatekonomi. Icke desto mindre, det är pinsamt att erkänna för sig själv och för andra att jag har inte den här kollen. Och då är man hellre tyst och håller alla de här grejerna för sig själv istället för att säga vi, vi borde hjälpa varandra. istället. Men hur... Om man har skulder upp över öronen, liksom, telefonen ringer så här, ja, alltså vad ska jag, göra? jag kan ta ett samtal. Jag kommer att bli utskälld och berätta eh, personen att jag har inga pengar och liksom lösa skulden med. nu och så vidare vem menar du? Vems telefon ska ringa? Min vem telefon, eh, men Min Det telefon? är någon som behöver liksom kolla det, men när, eh, när får man får ersättning för det här. Eller? Aha, ja. Du menar när något, eh, någon ringer och vill ja. driva in sin skuld? Eh, okay, uh. eh, vad skulle du vara det första steget? Man tycker att man tar? Är det att ringa anhöriga och berätta om situationen? Eller va, vad skulle du säga steget steg ja, ett? För det första, inte sitta och vänta på att en telefon ska ringa dig. Det första man ska göra när man känner att så här, det, nu är det knas nu, jag får inte ihop det här. Det är att, istället, att så här, motverka relation, reaktionen som är att ramla, som en, sprattla som en skalbagge och bli paralyserad. Istället luta sig framåt och bara okej. Okay, nu har det skitit sig lite. Jag måste ta reda på vad har jag för skulder, amorteringar, avbetalningar. Så här, vad, vad, vad är det som inte funkar? Vad är det som ska ut ur min kassa? Därefter rangordna och prioritera. Vad kostar de här sakerna mig i termer av ränta? Och hur, när ska de betalas? Och Sen ska man själv, istället för att vänta på att telefonen ringer Så ska man själv ta kommando genom att ringa till sina skuldägare och förklara. Vet ni? Jag har en situation här. Jag, vad vet jag, jag, jag var sjuk, lönen blev lägre. Förklara vad det nu är. Jag har för avsikt att göra rätt för mig men jag får inte ihop det just nu. Kan vi komma överens om någonting? Förstår du? Och Vad brukar reaktionen vara då från andra sidan? Eh, ytterst så är det, det är affärer för alla. Ingen är intresserad av att inte få tillbaka sina pengar. Ingen är intresserad av att inte få betalt. Det är mycket bättre att lägga upp en avbetalningsplan då. Så att, Ara, du får... Okej, okay, du kan inte betala den här månaden. Kommer du kunna betala nästa månad, Ara? Okej, okay. men vet du vad? Om, då gör vi så istället. Men det bygger på att du har ringt mig och berättat om din problem. För hela apparaten funkar så att om du duckar och är som en struts då kan man bara anta att ja, Ara duckar och vill inte göra rätt för sig. Och då är det inkasso? Kronofogden. Då är det precis. Det är en egen föreläsning som jag, skulle kunna, som jag brukar faktiskt hålla. Om jag ska vara ärlig. Det är så, här. så här funkar det. Det läggs det först på dröjsmålsräntor och avgifter. Din skuld växer direkt. Sen så går den till ett kassobolag. Då tillkommer avgifter för det. En kassobolaget kommer jagade dig. Räntor läggs på. Och sen när inkassobolaget ges upp så går det till kronofogden. Kronofogden kommer först. Eh, Ara, nu är det sista chansen, här. Ja. nu får du liksom, ett åläggande. här, är, är det här din skuld eller inte? Nu har du den sista chansen, Ara. Eh, om du fortfarande inte svarar eller duckar eller inte ser kuvertet då ger den här skulden utslag, vilket betyder att den fastställs. Och Helt känslokallt. Jag har absolut inget intresse eller åsikt om någonting. men kronofogdens solitära uppgift är att driva in pengarna från dig, Ara till den du var skyldig, plus alla dina räntor. De kan gå in i ditt konto och tömma den? Ja. Kronofogden, nej, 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 det är en missuppfattning. Kronofogden kan inte tömma ditt konto. Kronofogden kommer göra en beräkning på vad behöver du behöver för att överleva ett så kallat förbehållsbelopp. Du får bo och du får äta. Och För att uh, tjäna ditt, ditt uppehälle, så kommer du, i det fall du inte bor nära centralt i stan så kom, kanske du behöver en bil eller ett SL-kort eller vad det nu är för att ta dig. Det kommer man, lämna plus om du har någon slags medicin som du liksom behöver. för din överlevnad. Resten det är ditt så kallade förbehållsbelopp. Resten kommer Kronofogden utmäta och fördela till dina skuldgivare. Men det som är spännande i Sverige, som jag tycker är oerhört skavigt, det är att vi har en så kallad avräkningsordning, där av de pengarna som Kronofogden har inkasserat från dig, Ara, så kommer det inkasserade beloppet först gå åt till alla räntor och avgifter innan du får en chans att göra. betala ner din kapitalskuld. Vilket betyder att om du har tillräckligt mycket många skulder, eller tillräckligt dyra skulder, så kan det eventuellt vara så att hela det, det utmätta beloppet kommer gå åt, du betalar av, utan att amortera på din skuld, och den kommer fortsätta växa. Och vi har en regering i Sverige idag som väljer att inte ändra den avräkningsordningen. Men den har varit ett tag? eller? Jag ska inte ha koll på det alls. Den har varit ett tag. Den, eh, men nu, givet vad jag berättar för dig om vad det får för konsekvenser... Ja. Rent konkret så blir det så att människor som hamnar i Kronofogdens register på löneutmätning eller eh, ja, olika sorters indrivning som har så, pass, har så pass dyra lån att de växer i snabbare takt än vad eh, man någonsin kan driva in pengar. Och Då sitter du där, och det är ett livstidsstraff i praktiken. Ja, eh, för det är en inverterad ränta på ränta-effekt eh, Exakt ja. så. Exakt. Um, om man då... Om man då inte ligger där utan man har chansen att börja spara och investera. Och, ja, den andra versionen av ränta på ränta-effekten, den positiva. Just det. Eh, oftast här så brukar vi prata ränta-ränta ränta som mm. något bra. Men du har faktiskt rätt. Eh, när det är skuld så är det in inverterat. Exakt. Eh, vad eh, tänker du kring just sparande och investeringar? Eh, jag upplevt att vi i Sverige är typ i världsklass när det kommer till att eh, spara i aktier och hålla koll på det. Är det så? Alltså. Någonting säger mig att du har bättre koll på statistiken. När alltså jag har varit i typ så här med vänner från Frankrike eller typ mm. ta Österrike och så så investera på börsen... Alltså det är ju extremt svårt eller extremt krångligt. Eller, eh, otroligt lite alternativ. Ibland så har man mm. varit på ett bankkontor och så kan de liksom hjälpa. oss att ta till. Men nu har vi... till exempel, alltså Att fixa Nordnetappen tar ju typ tre minuter med bank och sätta ihop ett konto. Och sen är du iväg. Eh, ja, men det stämmer. Det har ju blivit väldigt mycket enklare. När jag började handla, eh, vid millennieskiftet, det fanns inget som ett ISK. <laughs> det, på, alltså, det är så man blir på med om sin ålder. Nej, men, och depå eh, var krångligare, både att starta upp men framför allt att redovisa. K4-blanketten, alltså. vilken huvudvärk. Det, jag har eh, många uteblivna aktieaffärer gjorda för att jag pallar inte pallar fylla i den där blanketten. Så ISK är en, eh, jo, ett superbra, superbra begrepp. Och demokratiserande av aktiehandel. Det som jag stör mig på är att ofta pratar man om skattesatserna på ISK kapitalförsäkring och kapitalförsäkring, mm. men jag tycker att man inte nog kan betona hur mycket jag hatar administration och hur mycket jag antyder att massa andra människor hatar, administration. att jag skulle vara beredd att betala... Liksom, det är inte bara för att det är skattemässiga, Utan Det är vidrigt mycket att redovisa varenda köp, sälj, beräkna i efterhand. Kanske köpte för tre år sedan, det har varit en det har varit en Tid så här, är pengar. Ah, alltså det blir jätte... Ja. Ah. Yeah. Uh, jag antar att du alltså är en stor förespråkare för ISK. Jag tycker det är toppen. Ja, och jag är, jag är vad, jag, vad jag kallar latsmart. Jag vill vara en smart konsument och göra begåvade saker. Men jag vet också mina begränsningar och jag är inte så administrativt lagd. Så Jag tycker det är supersmidigt. Och Jag betalar hellre över och vet exakt vad jag får behålla. Jag lärde mig nämligen om eh, revinst. Uh, den hårda vägen. Jag handlade som sagt på den tiden det fanns depåer bara. Jag sprang <laughs> i föreläsningspauserna på Handelshögskolan eftersom man inte hade laptops, på den tiden, så sprang jag upp till den gemensamma datorn uh, i biblioteket, för det fanns inte särskilt många. Och så köpte jag någon liten post i vet jag, typ Boliden eller något så här spelbolag innan jag hade Moraliska dubier kring sånt. Eh, och så gjorde jag någon liten liten vinst på say, 30 40 000. Och som student det finns hål att stoppa. 30 40 000 <laughs> går åt liksom, snabbt. Och Sen så blev det dags för eh, vad heter det? Deklaration, deklaration i februari någonting. Nej, maj. Oh, My, va? Ja, precis. just det Jag precis. är också dålig på det här. Ja. Det. Ja. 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 när det nu var. Ja, Och Sen fick jag i alla fall... Då var det någon, på något sätt fick jag varse, blev jag varse eh, ja, men du måste deklarera vad du har, liksom, din revinst. Och framför allt så måste du betala 20 på det. Och Det ska in om en månad. Jag var så här. Ah, jag omsätter typ 7 500 totalt inklusive lån och skulle in med typ det dubbla. Så då lärde jag mig den hårda vägen vad reavinstskatt är. Och Sen dess så vet jag det och tycker att det är toppen att den skatten dras. Längt med vägen. Istället. Ja, men det är jättesmidigt. Det vi också här på Nordnet. Man ska göra ska... det lätt för ja. sig själv. Wow! Nu är det dags för veckans release. Men det här det är inte en vanlig veckans release. Det här är ett alldeles extra. erik in den. vad har du tagit fram? Så det här är jag riktigt glad över. Vi har jobbat på den ett tag nu. Och det är analytikers köp- och säljrekommendationer och riktkurser i appen. För förut var det så att man fick nyheter och då behövde man själv hålla koll på allting och riktkurser ändras och ja, man ser ju det hela tiden. Nu har det samlat det, det snyggt. Det stämmer. Så tidigare man bevakade man nyhetsflödet. Har de professionella analytikerna gett nån ny köprek eller nya riktkurser? Nu samlar vi och aggregerar den aktuella riktkursen och aktuella köp och säljrekommendationerna i appen. Och du kan även gå tillbaka historiskt. För det är det som är det snygga. Jag har varit inne här. Jag kan säga att jag har, redan, jag har varit och kollat där. Och man kan liksom lätt bläddra igenom se om det har blivit fler köprekommendationer. Om sentimentet ändrats eller vice versa. Och dessutom kan man ju se de här riktkurserna. Hur stor uppsida eller nedsida Tror analytikerna på den här aktien härifrån? Det är en person här som har uppdaterat, som har appen och vill hitta de här funktionerna. Hur gör de? De går in på vilken aktie som helst och så har vi en ny tab på aktiesidan som heter analytiker. Där ser du på toppen, ser du de aktuella köp och säljrekommendationerna. Du kan browsa de gamla 12 månader tillbaka och sen har du riktkurserna längst ner. Ja, stort tack för det, Erik. Kom ihåg, det är er feedback, inte bara min, som gäller här. Så uppdatera appen, kolla in, kommentarer feedback, så går vi tillbaka till podden. Hur sparar du själv? då? Nu när du är på EFN har massa smarta personer runt dig så började jag en gång i tiden och fick massa idéer och så. Mm. Uh, vad gör du med pengarna? Uh, men, men jag ska också tillägga att jag är egenföretagare. Eh, vilket gör att jag måste se efter min framtid eh, ännu mer, mycket mer. Pension? Eh, tänker du på. Eh, precis, min pension. Så att jag eh, lägger undan. Eh, jag har liksom olika konton för olika saker. Eh, däremot så eh, jag lyssnar mycket, men hur ska jag förklara? När man har liksom professionellt öra professionell blick så... Eh, det är något annat än alltså min privata... Uh -huh. så. Plus att det finns ju insiderregler och sånt där som man måste förhålla sig till. Så att så här, det, det som vi pratar om på redaktionen har ingenting... Det finns regler. helt enkelt. Eh, och Sen så ska jag i ärlighetens namn säga att jag har inte den bästa historiken av just aktiehandel. Jag eh, har ett mycket bättre track record på, på fondsidan. Ja, men det är ju inte heller. Nej. Alltså Pengar in, oavsett. Eller? Exakt så. Exakt så. Eh, och Det är samma sak där. Jag tycker Att, att vara latsmart, att, att som, sprida sina risker och låta andra begåvade människor göra det. Så att Jag satsar på eh, breda fonder och eh, investmentbolag för att andra smarta människor sprider riskerna åt mig. Då, och så betalar jag dem gärna för det. En så kallad, det är en sorts profit share, if you will. Ja, men Då så. Du så det breda indexfonder. Plus mm. i nästan ett bolag. Global. Ja. Okay, globalt. Liksom. Ja. Vilket numera Mindre. betyder USA. Så gott, så. Ja, Och det, värsta, ja men det värsta är så här, man tycker vad man vill om Trump... Eh, eh, någon slags skev stabiliserande effekt tror jag han kommer ha. Mindre regleringar, tänker du? eller eh, den biten? Eh, ja, det, nej, jag tänker nog geopolitiskt. Ja. Och Det har vi redan sett ett rally på. Eh, där. Men vi har också sett ett rally på kryptovalutor som jag vet att jättemånga småsparare är nyfikna och intresserade mm. av. Eh, hur hanterar du kryptovalutor? Jag håller mig eh, långt ifrån kryptovalutor. Någonting som jag inte, det jag inte förstår till, till fullo... Det jag chansar inte. Eh, jag, jag kan ju sitta med vissa ljudtekniker eller fotografer på vissa produktioner jag gör. som har handlat i krypto, och så sitter jag och fnissar lite. Så här. Hur går det går för tiden? Och ibland så säger de Nej det går ju inte inget bra, och ibland är de Jo nu är det jättebra. Och Jag tänker alltid Men realisera, ta hem vinster. Då. För jag, har aldrig liksom, jag har fortfarande aldrig träffat någon Men du vill aldrig. Du vill inte ha en smack insurance? Alltså... En liten post som du bara så här, Jag här... kan alla säga till mina barn och barnbarn att så här, jag var med i ett hörn. Mm, du menar så? Eh, nej, vet du, jag har tillräckligt med storpokalslugn redan. <laughs> det är sant. Ja. Du har inga brister på historier att berätta för barnbarn. Nej. Eh, Men best of luck! Lycka till, alla som liksom eh, ytterst så är så här, risk... Risk-reward. Risk får man, man betala för. Det är, kan gå bra, eller går inte bra. Går det bra – good for you. Grattis. Någonting jag, noterat, det är att, när jag har noterat... Man träffar många väldigt väldigt duktiga personer som mm. är, uh, har jättemycket kunskap. Mm. Men jag upplever att få av de som har mest kunskap är de bästa investerarna. Utan De bästa investerarna brukar jag tycka är de som har lagom mycket kunskap men också... Våga ta mycket risk och lägga tid på Acra-case och vara lite nördiga. Ehm, har du någonsin reflekterat över den biten? Alltså, Professorer som kan jättemycket om nationalekonomi och allt möjligt. Det är väldigt sällan de bästa investerarna. Mm, jag har aldrig funderat på det, men jag tror att man kanske inte behöver analysera saker och ting för mycket. Ehm, jag mig ibland på Börspodden. Och De sitter och gör så här ganska vardagliga spaningar. Så här, ja, men jag satt på tunnelbanan och så noterar jag att folk har de här, de här skorna eller fler och fler har kånken Alltså så här, Vanliga omvärldsspaningar är ju också så här, gör din egen bedömning av, av tiden. Och det kan räcka. Det är därför jag älskar just den här sporten som är börsen. Att du kan slå experter med långa Excel-ark. Genom att bara vara ute och här, upptäcka grejer. Precis, precis. Hur är du som... Du sparar lite på börsen. Mm. Du tar hand om din egen pension. Mm. Däremot så vet jag att det är jättemånga som finns i den här gigekonomin som har egna företag. Och när jag egna företag, då menar jag syftar jag nu på de som är bara anställda av sig själva. Alltså sitt eget företag som anställer sig själv och fakturerar. Mm. Ja, precis. I mitt fall, så eftersom jag jobbar, med, jag jobbar med EFN, jag är ja. dedikerad till EFN och gör saker och det är, en, det är ett långsiktigt åtagande. Eh, det är bara så här, strukturen, är, eftersom jag gör an, en annan tv-produktion också. Mm. Eh, men, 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 men jag, ja, jag räknar mig närmare kanske den stabila relationen än gig-ekonomin. Men det jag tänker på där mm. är att finns det inte en risk att vi om 30 år Sitter med en massa människor som har giggat klart och sen upptäcker att deras pension har varit katastrof. För... Gud, ja! Absolut! Ja, men alltså, se vad som händer med... Apropå omvärldsspaning, titta på gatorna. Pensionärer som har levt och betalat skatt ett helt yrkesliv som inte kan betala liksom, två varma mål mat om dagen eller enkor som inte kan ha råd att bo kvar i ett gemensamt boende. Och Vi har blivit matade, sen, sen i alla fall min generation, som vi var små. Att så här, jo, men gör dit, dra ditt stå till stacken, så kommer staten betala för sen. Och vad är verkligheten vi ser? Jo, pensionsåldern går upp. Och det är inte fett. Så att jag ömmar verkligen för den generation som har fått sagan berättad för sig om att allmän pension, you're good. Absolut inte. Den här gamla pyramiden du vet, med allmän pension, tjänstepension och sen det lilla privata på toppen. Det är otroligt missvisande. Jag menar att den ska åtminstone vara en rektangel, om inte lite tvärtom. Alltså, någon ska tänka sig, ja. Var och en har eget ansvar, måste se om sitt eget hus. Att det inte pratas mer om det också i skolan är bedrövligt. Och Sen så kanske det ligger lite i tiden också att vi är bitvis lite osugna på att ta eget ansvar. Det är, man vill bara... Så här, men systemet. någon annan får lösa det. Nej, nej, du måste lösa det själv. Man tänker att Det, med att det, är, det är inte bara jag som det här problemet. i så fall. Det kommer vara hur många som helst. Man måste ja. hitta en gemensam lösning. Ja. ja, eller så får... den gemensamma Lösningen vara att var och en har eget ansvar. Så ni tittare där eller lyssnare som inte har planerat er pension, eh, ta gör det i tid! Det blir nämligen 100%. mycket mer pengar eh, kvar om man gör det. Ju tidigare desto bättre. Men bättre idag än om fem år. 100%! procent! Och så kan man googla lite, någon, någon, något klipp där Ara berättar om ränta på ränta-effekten. <laughs> Helt rätt. Eh, och som avslutning, vad eh, om man nu ska dra igång eh, och ta tag i sin pension, man, man ser mm. till att ekonomin funkar, ska man planera sin pension ja. och så vidare. Vilket är ditt bästa tips till någon som har kanske 35 år kvar till pension? Eh, mitt bästa tips är att betrakta pensionsavsättning eh, som vilken annan fast kostnad som helst. Det vill säga, när lönen kommer så ska hyra och avgifter betalas. Mat ska köpas, bil, fordon, försäkringar ska betalas. Eh, helst men beroende på din situation i övrigt, 5–10 av din disponibla inkomst puff in på ett eh, pensionskonto, en kapitalförsäkring eller en, en, ett ISK med dedikerad målsättning att det här är pengar du inte rör för eh, förrän pensionen. Så det är inte optional? Det är exakt, så, exakt så. en mandatore. Exakt. Sätt upp den regeln. för dig själv. Att det här, alltså Man ska ha en buffert eller man ska ha en, en semesterpott. Bla, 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 bla. Det ska man också ha. Men, men pensionspengarna... För av respekt för dig, ditt framtida jag, rör du inte. De pillar man inte. De, De pillar man inte. Är det. Och kanske inte heller gå all-in eh, någon kryptovaluta. Kanske går inte. Pengarna. Kanske inte gå all-in på nånting. Utan, utan, om du vill ha... Vad Schmack, insurance, schmack, insurance. schmack Lägg en liten skvätt på din schmack som du har ett, behov av det. Men gå, brett. gå titta, brett. Titta på index över 10, 20, 30 år tillbaka. och Diversifiera. Ta lite kloka slutsatser av det. Ja. Och Då kan jag bara flicka in att äh, sitter du med en, med en global indexfond och känner oj, men här behöver man komplettera med lite USA och annat också. Tänk på att det nu är 75 USA i en global indexfond. Så att det, mm. Ja, visst, ja. eller hur? Nej, visste här, nej, man visste inte om det. Nej, det global inte. indexfond är ju missvisande. Uh, dessutom kan jag också säga att uh, globalt tyder på att den skulle vara global. Uh. Men global indexfond är ju faktiskt bara utvecklade länder. Det är 23 marknader som ingår. Just Vill det. man ha typ Kina, Indien mm. och Taiwan och sånt med då är det All country weight index som gäller. Uh, jag tror också att folk har dålig koll på det. Men Absolut. Så länge bra. USA går bra så är det ingen som klagar, men vänder Nej. det så... Jag många Jag fler kommer att jag vill på säga det. en sak till. också. Om det är så att man inte är så intresserad av att bevaka sina innehav så mycket och liksom vikta om sin portfölj så tycker jag att man ska vara väldigt noga med att titta på fondavgifter. Ja, there you go. Så att man kan ta en ja. indexfond och sen låter man det ja. vara. Här på Nordnet har vi Nordnet One till exempel, som omviktar åt dig till 0,30... 34 tror jag vi tar för den. Så, att, eh, så kan man också göra. Magdalena, stort tack för att du har med hos oss och eh, lärt mig både om thai och eh, <laughs> Ränta på ränta-effekten kan vara negativ om man har massa lån. Det är inte så kul. Och en massa annat. Stort tack och lycka till nu på EFN. Ni ska jag släppa en massa kul. Sa du. Tack! Jag kommer gärna tillbaka och babbla med. mer. Ja. Och tack för shaken. Det bjuder jag på. Vi sparar på den här tillbaka nästa vecka. Det får ni inte missa. På återseende.